Switchen gör det möjligt att styra datorn med lite olika kroppsdelar, bland annat fötterna. Vi visar hur det fungerar på en iPad eftersom den har inbyggt stöd för switchar. På skärmen markeras område för område med en ram i en hastighet som användaren själv kan ställa in. När ramen markerar ett område som hon vill klicka i trycker hon på sin knapp. Sen får hon välja objekt inom just det området. Här öppnar hon en webbläsare. Samma sak händer på webben. Fokus rör sig automatiskt fram över sidorna och man väljer genom att klicka på sin knapp. Knappen kan jag placera där det passar bäst. Vanliga placeringar är vid armbågen, foten eller huvudet. Man kan även aktivera ett muspekarläge, vilket ibland snabbar upp. Till exempel kan det vara skönt att slippa stega länk för länk i en lång länklista. En del har flera knappar med olika funktioner, till exempel en knapp som stegar framåt och en annan som aktiverar det som har fokus. Om man dubbelklickar får man möjlighet att göra komplexa gester. Jag kan till exempel panorera i en karta. När man har tränat ett tag går det till och med att spela Angry Birds.